Konfliktlösning, viktiga ord. Konfliktlösning är en viktig och nödvändig process för att hantera och lösa konflikter på ett fredligt och konstruktivt sätt. Genom att använda olika tekniker och strategier kan konfliktlösning hjälpa till att upprätthålla harmoni och främja samarbete mellan individer och grupper. Här är tio ord och deras betydelser relaterade till konfliktlösning. Kommunikation, en nyckelfaktor för konfliktlösning är att etablera öppen och ärlig kommunikation. Det innebär att lyssna aktivt, uttrycka sina egna känslor och uppfattningar tydligt och söka förståelse för den andra personens perspektiv. Empati, att ha empati innebär att kunna sätta sig in i den andra personens situation och känna medkänsla för deras känslor och behov. Genom att visa empati kan man skapa en atmosfär av förståelse och ömsesidig respekt. Förhandling, förhandling handlar om att söka en gemensam lösning där båda parterna kan känna sig nöjda. Det innebär att identifiera och kompromissa på olika intressen och behov för att nå en situation. Medling, medling är en process där en neutral tredje part hjälper de konflikterande parterna att kommunicera, och förhandla för att hitta en lösning. Medlaren hjälper till att underlätta dialogen och främja samarbete. Konfliktanalyser. Genom att analysera konflikten noggrant kan man få en djupare förståelse för dess orsaker och konsekvenser. Detta kan hjälpa till att identifiera möjliga lösningar och undvika framtida konflikter. Medvetenhet om känslor. Konflikter kan ofta vara känslomässigt laddade. Att vara medveten om sina egna känslor och de andras känslor kan bidra till att hantera konflikten på ett mer konstruktivt sätt och undvika att agera på impuls. Kreativt tänkande. Ibland kan konflikter vara svåra att lösa med traditionella metoder. Att använda kreativt tänkande kan hjälpa till att hitta innovativa och oväntade lösningar som kan tillfredsställa båda parterna. Tålamod, konfliktlösning kan vara en tidskrävande process och det kan vara viktigt att ha tålamod och ge tillräckligt med tid för att nå en hållbar lösning. Att vara otålig kan försvåra processen och förvärra konflikten. Tillit, att bygga upp och upprätthålla tillit är avgörande för att framgångsrikt lösa konflikter. Genom att visa pålitlighet och följa igenom på åtaganden kan man skapa en känsla av tillit som främjar samarbete och konfliktlösning. Långsiktig syn, konfliktlösning handlar inte bara om att lösa den aktuella konflikten, utan också om att bygga en grund för framtida positiva relationer. Att ha en långsiktig syn och vara beredd att investera tid och energi i att bygga upp en hållbar lösning är viktigt för att undvika återkommande konflikter. Dessa tio ord och deras betydelser sammanfattar några viktiga aspekter av konfliktlösning. Genom att förstå och tillämpa dessa principer kan man öka chanserna för framgångsrik konfliktlösning och främja positiva relationer både i personliga och professionella sammanhang. Tack för att ni har tittat på den här videon! Vi ses i nästa video!